God morgon på er, välkomna tillbaka till en ny vlogg. Idag är torsdag den 21 maj. Vi har, eller det är sån här röd dag. Fråga inte vilken för jag har ingen aning. Men vi är i alla fall lediga från skolan. Jag tänkte vlogga idag helt enkelt så att ni får upp en video. Idag, söndag. För mig är det torsdag, men för er är det söndag. Jag låg precis och kollade TikTok. Därav märket och jag har en finne där. But who cares? Idag så är tanken att vi ska hem till mig. Det är typ, eller det ska bli typ 20 grader ute och sol. Så att jag hade tänkt att ligga och sola typ hela dagen. Inte jättekul för er att se, men jag har andra smaskigheter att berätta och visa och allting i den här videon. Så att don't you worry. Först och främst, mitt hår är, alltså ni ser ju, jag behöver verkligen fixa mitt hår. Dels behöver jag duscha, men jag behöver alltså slinga det lite också. Så det ska jag, eller min mamma, göra på mig innan Oskar tar studenten. Tanken var egentligen att jag skulle gå upp idag vid typ 8 och träna och duscha och typ, ja, göra allt det där. Men jag somnade typ 3 i natt så att det gick inte. Alltså jag kom verkligen inte upp när klockan ringde och jag hade inte på så mycket ljud så jag hörde väl inte. Jag gjorde det väldigt lite omedvetet. Så nu är klockan 10:30. Vi har ätit frukost och om en halvtimme så ska vi åka till mig. Så ja, jag ska packa i ordning mitt nu. Oskar ska väl också packa, han ligger och pluggar lite. Jag tänker att jag ska träna mage ute lite senare i eftermiddag sen. Så det ska bli skönt att få vara ute i solen. Jag har längtat efter den här värmen. Jag hoppas att den håller i sig. Nu ska jag i alla fall jag packa i ordning och byta om och allt sånt där. Nu har vi packat klart och ska åka mot mig. Så jag tänker väl så här att vi ses hemma hos mig helt enkelt. Och då ska jag väl lägga mig och sola. Jag ska faktiskt jobba lite idag. Jag ska plugga lite idag. Och planera ett roligt samarbete. Och ni kommer få vara med på allt det här. För den här videon är i ett samarbete med Smartbag. Och jag kommer berätta mer senare. Ni som har följt mig i minst det här under det här året. Ni vet vilka Smartbag är och vad de gör. Jag kommer berätta mer senare i vloggen. Men nu åker vi till mig. Okej. Nu är vi hemma hos mig och jag ska ladda min dator, ladda min kamera, fixa i ordning en liten workplace här på utsidan. Så jag tänker så här, vi ses när jag har fixat i ordning där för ni kommer snart att dö. Så men update, vi är hemma i alla fall och jag ska sätta mig och jobba helt enkelt. Life is a winding road. No telling where it goes. Driving through days and nights. Won't stop for traffic lights. Klockan är 1 och vi ska göra lite pyttipanna till min. Det är alltså så himla varmt. 20 grader där ute idag så det är riktigt härligt att ligga ute. Ingen aning, typ 67 eller något. I alla fall, så vi ska göra lite pyttipanna. Krögarpytt, klassiskt. Steka lite ägg. Sen när vi har käkat så ska jag sätta mig och ladda upp en träningsvideo faktiskt. Som ni redan har sett. Den här tränar med mage. Har ni inte sett den så får ni gärna göra det. För jag blev väldigt nöjd med den själv. Jag tror att den kan peppa många. Den blev i alla fall mycket bättre än min förra. Jag tänkte att jag ska köra ett magpass sen. Du ska väl också träna. Mm. Så jag lägger ut yogamattan på marken och kör. Oj. Shit my god. Jag vet inte hur bra ni ser mig nu, men klockan är i alla fall 22. Vi har ätit klart
Och jag ska lägga mig här i solen och göra lite jobb, tänkte jag. Den här videon är ju faktiskt i ett samarbete med Smartbag. Och för er som inte vet vad Smartbag är, så är det en tjänst på datorn som man laddar ner till antingen Firefox eller Chrome. Jag laddade ner, jag har på min skoldator och på min Mac. Jag har Firefox här på min Mac som man laddar ner bara, så det är väldigt smidigt. Smartbag är liksom en tjänst där du kan samla online shopping i olika bags. Och jag har ju haft ett samarbete med Smartbag innan, så att jag kan länka den vloggen här nere ifall ni vill ha mer detaljerad beskrivning på vad det är, och jag pratar väldigt mycket mer om det. Så jag ska visa er, för jag har gjort lite nya bags och jag kommer länka mina bags här nere i beskrivningen också, så att ni kan följa dem och kolla vad jag har lagt till och få lite inspo och sånt där. Och jag tycker att det är perfekt, för jag använder mig mest av Smartbag när jag ska göra samarbeten med andra företag. Då går jag in på det här företaget och letar upp plagg som jag vill beställa till nästa gång. Jag tänker ut outfit, jag väljer smycken, jag väljer allting till liksom. Det är jättesmidigt på Smartbags hemsida. Och det bästa med Smartbag tycker jag, det är liksom att man kan följa varandra, man kan se vad som är trendigt just nu, och att det är så himla roligt att sitta och pyssla med, och det är så himla enkelt. Jag ska visa hur man liksom gör för att använda sig av Smartbag. Så här ser själva hemsidan ut. Här kan jag se trendande produkter, dels vad liksom andra har gillat på olika sidor. Här har ni en AKD, lite ASOS, vilket jag tycker är skitkul, för då får man ju inspiration från vad andra liksom har tittat på och lagt till i sina väskor. Det finns smink, det finns träningskläder, det finns liksom allting. Det finns väldigt mycket olika hemsidor när vi har Boohoo, så det är skitkul. Här kan ni se mina olika väskor. Jag har ju samarbete med Mad Lady och NOKD, så jag har gjort två liksom väskor för dem, så att när jag vet att okej, jag har ett pågående samarbete med Mad Lady, då kan jag gå in här på min väska och se vad jag liksom har lagt till i min bag. Så det man då gör, det är att man helt enkelt går in på NOKD till exempel, och här kommer jag ha en liten, ett litet zäta som då står för Smartbag. Och för att få det där lilla zäta så trycker man bara på ladda ner till Firefox eller ladda ner till Chrome. Det går jätteenkelt, ni kommer förstå hur ni gör. Sen kommer ni få den här här. Och här kan man då välja i vilken bag som du vill lägga dina produkter. Man kan i alla fall följa varandras bags, vilket jag tycker är skitkul. Men som sagt, om jag vill hitta ett plagg, vi går in här på badkläder, för det är ju någonting som jag verkligen vill köpa. Den här bikinin har jag tittat på, fast i rött. Det man då gör är att man går in här, sen väljer man då storlek, och här kommer alla liksom färger upp som finns på bikinin. Jag tar till exempel en röd i small, och sen sparar jag i NOKD Faves, spara. Och sen så finns den där, så att när jag går in på Smartbag så kan jag gå in på mina NOKD Faves, och här har jag allting liksom. De här solglasögonen, nu ser man väldigt, väldigt dåligt, men det är de här som jag har på mig nu, fast i svarta. De är så jäkla snygga. Det är mina favorit just nu. De är så himla snygga. Ni ser ju hur de ser ut. Så jag har lagt till ett par likadana. Jag har faktiskt lagt till lite plagg som jag faktiskt redan har i min garderob, för att jag ska se hur jag stylar kläderna liksom till det jag redan har hemma. Så det här är ett sånt himla smart tips. Och typ nu när det är så himla fint väder ute, man ligger och solar, det är perfekt att typ sitta och så här pyssla med det här då. Gå in på olika hemsidor. Så himla roligt. Jag kommer länka mina bags här nere och till Smartbags hemsida. Och det kostar ju ingenting. Alltså ingenting kostar pengar. Så testa ju ett konto och följ med mig där. Och lägg till mina listor för att få mer klädinspo. För jag lägger ju till där när jag till exempel ska ha samarbeten, eller när jag vill sätta ihop olika plagg. I min partybag kommer jag lägga i lite kläder som jag kanske vill ha när jag fyller 18. Lite studentplagg. Så ja, jag kommer länka mina favoritlistor här nere. Det är många sådana utbytar. Det är bara några exempel. Hejdå. Hejdå. Nu ska jag och pappa åka till Oskar. Ska jag stänga? Ja, nu ska jag och pappa i alla fall åka och hämta lite grejer som jag glömde hos Oskar. Så, nu är pappa inne på Gem & Fix. Klockan är 20:03 nu. Han skulle köpa någonting till sitt jobb då.
Jag sitter här i bilen nu, ska lyssna på lite musik tänkte jag. Måste ta något på läpparna, vi är så jävla torrt. Och sen, när jag kommer hem, då ska nog jag och Oscar träna lite. Det beror på hur varmt det är då. Först hade vi tänkt att... jag hade först tänkt att sola menar jag. Nu tittar jag på folk här. Jag hade först tänkt att sola lite och sen ska vi nog träna när solen har försvunnit lite grann. Alltså kan ni fatta att jag sitter liksom i min egna bil? Eller så här, ja, det här kommer ju bli min bil. Och BTV, alltså jag har bokat... teoriprov och uppkörning och allting. Jag kommer ju inte berätta när, men jag kommer vara jag kommer vara ärlig med om jag klarar mitt prov eller inte på första försöket, för jag vill inte att det ska vara någon tabu över att man inte klarar körkortprovet och sånt på första eller andra gången eller whatever. Jag kommer berätta och vara ärliga för er, men jag vill inte säga det än för att då kommer jag bli stressad dagen jag gör det liksom. Så att jag kommer inte säga något datum, men jag har alltså sånt fixat liksom. Och jag kommer berätta hur det gick och så efteråt för att jag vill att ni ska veta helt enkelt. Jag tycker inte att det är den värsta grejen om man inte skulle klara på första gången. Alltså verkligen inte. Så att ja, klockan är någonting. Vad fan är den ens? 5 nu. Och vi har kommit hem. Det blev en grill på vägen hem. En liten Weber. Så ikväll ska vi grilla. Så nu ska jag och pappa bära ut... våra stolar som vi har. Det här är inte de stolarna som vi egentligen har. Så vi ska bära ut lite stolar. Och ska röra oss ut i pluggen sen. I körkortsboken. Nej, jag tar inte Coop-rädd. Fan! Ja, tur. Den gick och... Den gick och gå och ta bort. Nej, men ska man ha kolen? Nej, när kolen är kall. Fy fan! Sådär, nu är klockan 7:07. Alltså jag, förlåt för mitt utseende, men alltså, ja. BTV, alltså har ni sett hur långt min lugg har växt? Hur som helst, vi har tränat lite, vi har ätit, det var jättegott. Jag åt som vanligt mina maxhamburgare, jag är väldigt kräsen med mat så jag äter typ samma mat varje dag. Men så får det vara. Nu ska jag hinna duscha innan... klockan 8, för då är det efterlyst. Vi ska också göra klart frågorna i körkortsboken. För vi håller nu på med bilen. Så det ska vi väl försöka hinna klart med idag. Och imorgon ska vi ju upp tidigt. För vi ska till min stora syster. Så ja, men det är det som händer. Så nu ska jag gå in och duscha mitt hår. Härligt, för det är så himla äckligt nu. Och lägga en ansiktsmask tänker jag också. För jag behöver få den här finnen att försvinna tänker jag. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know, if I'll ever figure out where the road goes. Nu har jag duschat klart. Jag ska smörja in mig lite för jag är så jäkla torr nu för tiden. En body lotion från Maria Åkerberg. Oskar spelar lite och om 10 minuter så börjar efterlyst. Jag ska hinna få upp en video ikväll. Eller ja, jag ska lägga upp den på schemalagt tills imorgon. Och vi ska plugga lite som jag sa förut. Och sen tänker jag väl att jag ska sätta mig lite och sätta ihop någon ny väska på Smartbag kanske. Eller fylla på lite i min Mad Lady-väska kanske. Kul i alla fall, rolig sysselsättning och... jag ska visa lite noggrannare och så senare för er som är intresserade av det. Jag tänkte att jag skulle visa här nu, för jag har planerat här, förstår ni, att jag ska köpa ett par cykelbyxor. Jag har ett par cykelbyxor som jag verkligen tycker om, men jag skulle vilja ha ett par till. Jag vet att
Gina har dem. Så här ser de ut. Alltså de ser så sjukt sköna ut. Så här heter de. Samantha Biker Pants. Och sen har de vanliga så här basic biker. Men det här är en sån, jag tror det är lite så här glansigare material. Så att jag tror faktiskt att jag ska lägga in en sån vanlig basic i min partybag tror jag. Ni ser ju, det här är ett par vanliga basic. Jag lägger dem här. Och så sparar vi dem i spring här. Oj, älskling. Oj då. Gick den av? Nej, jag får inte roligt. Får jag se? Men du kan ju lyssna på mig. Men det går väl med den... med den långa biten. Sen ska jag lägga till de här beige också. Visst var de här snygga. Jag kan tänka mig att det här är lite som träningsbyxor. Kolla vad snygga. De ska jag faktiskt också lägga till och spara i min spring. Så det är så himla enkelt. Då kan jag sen gå in här på smartbag. Och så kan jag se här i min spring. Här har jag då lagt till de här byxorna. Den här har jag faktiskt inte hunnit göra någonting mer på sen sist. Jag har den här ringen som jag ännu inte har shoppat. Det måste jag verkligen göra. Men jag har ju nästan en full, alltså... bag här på NKD. Jag tycker verkligen att det här är så himla smart. Jag tycker det är skitkul att sitta och pyssla med. Men nu måste jag titta på Efterlyst här igen. Så där hörni, nu är klockan 10:30 och vi har sett klart på TV. Jag har hållit på att lägga upp en video och lite sådana där saker som behövdes göras. Innan jag avslutar vloggen så vill jag bara passa på att berätta igen att den här videon var ett samarbete med Smartbag och en liten snabb recap. Smartbag är ju en hemsida där du samlar online shopping, alltså istället för att ha massa flikar och fönster och bokmärken och grejer öppen med massa plagg som du gillar eller kläder eller smink, allting, alltså massa olika heminredning, möbler, whatever. Istället för att ha det liksom sparat som länkar eller bokmärken eller så har man det i ett och samma, i en och samma väska kan man säga då inne på Smartbag, man kan ha olika väskor och så vidare, vilket jag tycker är så himla praktiskt, jättesmart, och det är någonting jag tycker att ni alla borde testa eftersom att det är gratis, det går att ta bort om man inte skulle tycka om det, det skadar liksom inte att ha det på datorn. Jag tycker det är svinroligt, speciellt om man inte typ har pengar eller inte vill shoppa just då kan man liksom bara leka runt med de här länkarna och man kan gå in på en hemsida och liksom bara lägga in kläder man kanske önskar sig och så kan man skicka det här, ja men det här typ önskar jag mig i födelsedagspresent och skicka det till typ släkt och vänner. Det är någonting som jag verkligen skulle rekommendera. Som nu, inför studenten, har du massa saker som du kanske önskar dig i studentpresent. Lägg ihop dem då, för det finns ju liksom butiker som har annat än bara kläder och smink liksom. Så att då kan man ju lägga ihop allt det här i en bag som man döper till typ vad jag önskar mig eller någonting. Och så skickar man iväg det till släkten och så får de liksom se vad man önskar sig. Sådana saker är jättesmidigt. Och har ni några frågor till mig om Smartbag som ni liksom inte har förstått eller så, så kolla på tidigare vloggen, den kommer ligga länkad här nere. Eller så ställer ni en fråga i kommentarsfältet. Jag tycker alltid att det är roligt att få samarbeta med Smartbag. Och jag tycker att den här videon har varit rolig att filma. Och jag hoppas verkligen att ni tyckte om den. Det var väl allting för den här vloggen helt enkelt. Glöm nu inte att jag kommer länka till Smartbags hemsida här nere. Och jag kommer länka till de väskorna som jag har gjort. Både mina Mad Lady-favoriter, mina NKD-favoriter. Och sen den här partybagen som jag la i lite grejer i förut. Jag har suttit med den här väskan nu. Superroligt för mig som är modeintresserad. Och för er som kanske också är det och vill ha lite tips och hjälp. Så kika in mina bags här nere i beskrivningen. Gör ett eget konto på Smartbag och have fun, säger jag bara. Tack snälla för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att följa mig på Instagram och glöm inte att prenumerera på kanalen samt gilla den här videon för fler vloggar så vet jag att ni tycker om det. Har ni några frågor, funderingar eller vill bara lämna en kommentar om den här videon får ni jättegärna göra det här nere. Jag läser allt och jag blir överlycklig så fort jag får en notis om en kommentar på min kanal. Tack snälla för att ni har kollat. Ni är bäst, puss och kram. Hej då!